Arne Anderstedt, Högbo Bruks AB, Sandviken. Arne Anderstedt har som platschef vid Högbo Bruks AB Sandviken på ett konsekvent och engagerat sätt arbetat för att erbjuda arbetsuppgifter för personer med funktionsnedsättning. Som representant för ett kommunalt bolag har Arne dessutom varit en ambassadör, inte bara för den egna verksamheten utan även hos andra kommuner och företag, för den dolda kraft i arbetslivet som personer med funktionsnedsättning står för. Arne Andersson har sett möjligheten att verkligen skapa ett vinna-vinna-koncept i samarbete med Samhall. Personalen här är ju 35-40 stycken genom Samhall och det är de som gör det möjligt för att bruket att blomstra på det här sättet. Och de underhåller och förvaltar alla byggnader och parken, ser till så att det funkar. Vi har duktiga hantverkare genom er på målare, snickare, parkskötare, skidspår, de gör allt. Oftast är det inte helt enkelt med personal som har någon form av arbetshinder, men samtidigt att få ut 100% av var och en, där de får jobba utifrån sina egna 100%, är ju det som driver en och se vilka framsteg människor gör.